Hej, Benjamin Wahlstedt heter jag. Jag är aktieanalytiker på ABS Stockholmskontor och täcker konsumentbolag. Med mig här idag har jag Per-Arne Andersson, vd på Svedbergs Group. Tack för, och välkommen hit får jag säga. Tack så mycket. Vi börjar, tänker jag. När du rekryterades till Svedbergs Group så hade ju bolagsgruppen de senaste 10 åren haft en ganska knepig finansiell utveckling. Omsättningen stod still. Mm. Bolag, ja, 55-60 miljoner i EBITDA per år ungefär, delade ut 2 kronor per aktie, ungefär. Men sen hände någonting. Mm. Kan inte du berätta lite om det? Jag tror också att man delar ut, jag tror vi tittar bakåt, ja, i princip 100% av vinsten efter skatt. Mm. Och det man ville göra i den här rekryteringen så var att bygga ett bolag som, eller en koncern som ska växa och skapa värde på det så sätt i den delen. Så att det första var ju egentligen att se att de här två bolagen vi hade då, där vi i Svedberg, så hade man förvärvat Macro Design 2016. Att se till att skapa en miljö och en struktur där de här två kunde utvecklas i den. Och då inte, så att säga, göra den här traditionella one company-strukturen, jaga synergier. Nu vet jag att du är ekonom också, så tyvärr. Men alltså det här att du tittar på Excel-ark och ser så här, här blir så mycket pengar över. De kommer sällan i realiteten. Så här var att bygga en struktur som bygger på en decentralisering, bejaka entreprenörskapet, olikheterna. Så att den satte vi igång med ganska snabbt. Och såg att det blir fokus mer på kunden, utvecklingen. Mm. Och där egentligen hade vi då en struktur för att säga att det här skulle vi kunna ta och addera till fler bolag. Det var vår tanke redan då. Mm. Och skapa den strukturen utan att för den skull jaga synergier, kostnadssynergier och effekt så sätt. Utan addera mer värde i framändan och skapa mer kundvärde i kundnytta. Mm. Och det verkar ha funkat. Även om man inkluderar det tuffa året 2023 så har det växt med 3% organiskt i snitt. Bruttomarginalen är starkare när du tillträdde. EBITDA-marginalen är 4% bättre. Bolaget har blivit markant större, kanske framförallt efter Roper Rhodes-förvärvet. Som ju dubblade omsättningen, kan man säga. För ja, Roper Rhodes var ju mer än dubbelt så stort egentligen, om man tittar så. Så det är klart att den... Nej, men jag tycker vi har presterat bra och det är ju ett bra gäng. Det är ju bra chefer och bra medarbetare som har fokuserat på rätt saker och vi har skapat den plattformen. Så att, sen är det ju så någonstans, ska man välja ut ett nyckeltal så är bruttomarginalen väldigt viktig. Mm. Du måste ju ha med dig den. Det är svårt att lyckas. Du inte göra ett attraktivt sortiment som du får betalt av från kunderna. Och se till att du köper till rätt pris och utvecklar effektiva produkter, då är det jättesvårt. Sen är det ju mer liksom verksamhetsnyckeltal, sen naturligtvis vill vi ju skapa aktieägarvärde. Mm. Och då är det ju liksom vinst per aktie som vi ska jaga. Mm. Så mycket har vi ju, jag säger, det är ingen tur, utan det är ju fokuserat hårt och bra arbete av många medarbetare, så är det ju. Och det har vi sett de senaste kvartalen också, hur bruttomarginalförbättringar, framförallt kanske i Roper Rhodes, har ju varit väldigt, väldigt gynnsamma för gruppen. Kan inte du berätta lite om vad som drev expansionen utanför Europa? Jag tänker att det är lättare att hålla sig på sin hemmamarknad. Ja, och när jag började så tittade vi på då liksom, hur stor är Sverigemarknaden? Vad är det som driver, som vill säga, växten i olika, eller i våran bransch då? Man kan ju se på ett sätt att har vi flera i samma geografi så kanske man kan se att det finns en styrka där. Men vi fann ganska snabbt att vi ska se till att risksprida oss istället till fler geografier istället för att vara i en. Och vi har lagt en hel del tid, dels både att förstå så att säga, branschen men också förstå olika bolag och träffa olika bolag. Och där kommer Roper Rhodes upp. Nu var det en strukturerad process och vi... Det är klart, när vi efteråt ser nu vad vi gjorde, det är klart att det var ett stort förvärv så att säga. Så det är klart att det var lite skräckblandad tjusning. Men det har gått jättebra då i den delen. Men då ser vi ju så att vi får ju en ny geografi, en stor marknad om vi nu jämför med Skandinavien till och med. Så det är klart att här har vi ju en riskbalansering i en intressant geografi. Sen kan man ju titta, vi förvärvade ju då kassor innan och där har vi lyckats att behålla det resultatet och bra marginal. Och
Roper Rhodes har gjort en fantastisk utveckling sista tiden, inte minst sista kvartalet om vi tittar så. Mm. Nej, men absolut. Ni har ju som målsättning att fortsätta konsolidera den europeiska badrumsmarknaden. Jag vet att du ogärna pratar om synergier, men nog måste det finnas någonting att utvinna här. Jag tänker samma leverantörer, samma råmaterial. Självklart gör det, och där har vi ju de dialogerna och tittar på de sakerna. Och det var ju likadant med Roper Rhodes när vi förvärvade dem. Så tittar vi så har vi ju samma leverantörer, och det är ju sällan då samma pris till exempel. Mm. Och du kanske köper samma sak men får flera leverantörer, samma sak nu med Tebalux då. Så det är klart, här tittar vi och ser liksom att hur kan vi få synergier, och framförallt är det ju så när vi nu tittar sen också utifrån ett hållbarhetsperspektiv, så vill ju till att ha leverantörer som uppfyller de här kraven och som ligger i framkant på sin del. Mm. Så att här jobbar vi ju med att vi ser, det är synergier naturligtvis, köpa billigare, köpa bättre, få bättre effekt, komma naturligtvis närmare. Vi vill ju gärna komma så nära som möjligt för att minska våra utsläpp och sådana saker också. Mm. Så där finns det. Och sen finns det ju en annan del som jag tycker är minst lika spännande, om det inte mer spännande. Och det är som, tar vi ett exempel med Roper Rhodes som då går in i en ny kategori. I det här fallet badkar. Mm. Och då finns det ett annat bolag i koncernen som har varit i den innan. Har en leverantörsbas. Mm. Det behöver inte vara att man behöver vara samma, men man får ändå en snabbare start i att komma in på den delen. Och här ser vi ju då som Roper Rhodes som har lanserat under 2023 badkar, och då har samma säljkår, samma säljkanaler och så adderar till en produkt. Det är klart det blir en synergi, du nyttjar ju den strukturen du har. Och den kan vi nytta naturligtvis på fler marknader. Tebalux är ju då verksam inom badrumsmöbler och spegelskåp. Mm. Inga duschar, inga blandare. Och så vidare. Så där. Men vi gör det på liksom ett strukturerat, decentraliserat sätt. Men samtidigt har vi ju skapat en tävlingsstruktur i bolaget. Ingen av bolagen vill ju vara den som presterar sämst. Och det vill man ju inte själv vara. Så det är klart att här bygger du. Och här kan man ju enkelt prata med varandra. För du konkurrerar ju inte. Nej. Utan kan jag få lite hjälp från det. Så att vi delar ju kunskapen. Och vi kanske låter enkelt på ett sätt, och det är ganska enkelt och att det inte blir stor effekt. Men just den här att dela kunskapen, lära av varandra och vara öppna med den. Så, och där har jag ju, mitt jobb är ju att skapa det samarbetsklimatet och möjligheterna. Så vi träffas ju 4 gånger om året, och då är ju fokus på hur kan vi bli bättre? Hur kan vi steppa fram tillsammans bättre? Och sen naturligtvis dyker upp tillfällen till kompletteringsförvärv eller större förvärv, så har vi med de delarna där med. Så det här är ju en... Det gäller att skapa den organisationen och strukturen som vill tävla och vara lite bättre idag än igår. Mm. Det finns ju fler exempel på bolagsgrupper där integrationen av nya förvärv inte fungerar lika bra kanske. Vikande lönsamhet, lagerbindning och så vidare. Det är klart att bolagen vill ju... Eller, ja, hur jobbar ni med incitamentstrukturer, det är väl egentligen frågan. För att någonstans så, det är ju lättare att vara bäst om du sabbar lite för de andra bolagen i gruppen också. Ja, så det är ju... Det kanske är konspiratoriskt sagt, men, ja, men ändå. Jag tror inte vi tänker så riktigt. Utan men här är ju så här, dels är ju alla vd:arna som drivs har en del i helheten. Mm. I att, liksom, att helheten blir bättre, så skapar ett incitament. Naturligtvis den största delen på sitt lokala del. Samtidigt är det ju så, tar vi nu till Ebalux så är det så att vi kommer inte med ett stort paket och säger så här, nu ska ni göra det här först. Liksom fokus på de här bitarna. Vi säger så här, ta det här nu stegvis, men glöm inte kunden. Glöm inte produktutvecklingen. Full fokus där. Och där är ju det de har gjort väldigt, väldigt bra. Fortsätt med det. Det är klart, vi vill ju gärna ha rapporter och saker och ting på engelska och inte holländska. För vi har begränsad kunskap i holländska. Men vi hjälper dem i det här och ser liksom att, och där är ett sätt att... tydligt, men på ett lagom ambitionssätt, alltså ta dem ombord då. Mm. Sen finns det vissa saker som är liksom, i och med att vi är noterade så är det ju så. Då är det default i vissa saker som är liksom skall direkt. De måste ni göra nu. Mm. Och sen så där. Och sen, jag tycker det är kul att se både Roper Rhodes och Tebalux. Det är liksom, de kommer in, de lär sig och sen så är det så här, helt plötsligt, jaha, nu kom den ner plötsligt. Och nu, alltså, de vill ju prestera. Mm. Och det beror ju på att vi letar bra bolag och vill göra dem bättre, och det so far. Ja, men så här långt har det ju funkat. Roper Rhodes kommer säkert gå till historien som ett av de bättre förvärven som gjorde 2021. Totalt sett kan man säga. I alla fall i konsumentsektorn. Under 2023 har ju bolaget
fortsatt prestera, även organiskt. UK-marknaden, nog för att den kanske är lite starkare än den svenska, men det är ändå en ganska... Ja, det är väldigt stark. Ja, och det är ju inget snack att den engelska marknaden viker, så är det om vi tittar generellt. Och där presterar de ju betydligt bättre. Min syn är att de tar marknadsandelar definitivt på den brittiska marknaden. Jag är grymt imponerad över deras sätt att arbeta, och det är inte en dagsländ, utan det här är någonting som ligger liksom långt tillbaka i deras utveckling. Mm. Och de är kompetenta. Och det, just den här att definiera det som vi då kallar generellt growth pillars, så här, nu ska vi göra det här, och det kan det vara att man tar ett nytt kundsegment, eller man tar in en ny produktkategori i befintliga kundsegment, och man gör det på ett strukturerat, fokuserat, och det är ju alltid så när man driver förändringsprojekt att man möter på en liten uppförsbacke, men då växlar de bara ner och så drar de ännu mer fart i detta. Och det är inte så att man vänder och ifrågasätter så här, vi kanske tog fel väg, utan det är bara på det, och det är grymt imponerande att se. Mm. Med glimten i ögat, och samtidigt så driver de på. Och de är också väldigt inlyssnande. När vi tog ombord dem i början så pratade vi just om det här med leverantörssamarbete och förhandling och de här. Och de lyssnar ju. Och så börjar de och så presterar de. Och där kan man ju se att där är ju en del i där vi kunde addera till en kunskap, kompetens. Vi hade ett arbetssätt i tidigare koncerner med förhandlingar och avtalsstrukturer då som vi implementerade. Och det är klart, det påverkar ju också lönsamheten i Roper Roads, där du kan se att vi har sparat pengar i den delen. Så att alla de här delarna gör ju sitt till, och klart jobbar man med då inköp, som i det här fallet med Roper Roads, eller man sitter i Balux och så är plötsligt så här, nu har jag ju liksom lite kollegor i andra geografier och spännande att lära från dem. Och alltså, ja, det är väl alltid kul att de får liksom, du ser andra delar av Europa också. Så att vi har bara börjat lite. Mm. Och tagit i norra Europa. Ja, det verkar ju kanter. Ja, det börjar bra i sådana fall. Ni har ju nyligen förvärvat även Tabalux. Du har hintat lite om det tidigare också. Vad har resten av gruppen att lära av Tabalux som du ser? Jag förstår att det är nytt, men... Ja, men det är en extremt effektiva och fokuserade. Så här liksom, nu har ju två varumärken här, Primavar och Tabalux. Och de är extremt drivna och skickliga. Tittar man på där vi kan dela, det är liknande design i den. Mm. Det är lite kul när jag träffade dem första gången, så sa de så här, men vi samarbetade med Svedberg 2012 med olika samma produkter i den här. Så här kan vi lära en del. Naturligtvis finns det synergi på inköpssidan. Naturligtvis när du kommer till deras produkter så kan vi se vad vi kan, de kan säkert funka på andra marknader. Och de kan säkert ta till sig från de övriga delarna. Mm. Så att min bild eller min tro är att sitter du i en gruppering och du plockar in en människa till runt bordet, så ökar kompetensen. Och det finns ju faktiskt fakta och forskning på det. Mm. Så att de adderar mycket i den, och sen är det klart, nu får vi in två producerande enheter. Och på badrumsmöbler tidigare, vi bara Svedberg, så är det klart det här... Ser jag också, det är lite tävlingsanda, men ligger längst i framkant här och utvecklar. De är skickliga på sitt sätt, och de har lite annan typ av produktionsmetod och så, men det, här kan man också lära av varandra. Mm. Så att men det viktiga, vi får inte glömma kunden och fortsätta utveckla, och där är de ju skickliga att lyssna av, möten, driva på de delar de ska vi fortsätta med. Jag tänker att en sån här intervju inte vore komplett om man inte berörde den svenska byggmarknaden. Byggstarter i Sverige är ner storleksordningen 50%, transaktionsvolymen ner 15-20% också. Hur tänker ni kring det, kanske framförallt när det kommer till Svedbergs och makrovarumärket? Mm. Ja, ser man den så är det ju min bild är att Sverige är mycket hårdare drabbad än övriga Europa, och det beror på att vi har en struktur där vi har väldigt mycket rörliga lån, vi som äger vårt eget boende. Och det påverkar väldigt köpkraften väldigt mycket. Så det är klart att här ser vi att den går ner. Vi har effektiviserat oss, och i det fallet dratt ner lite på bemanning, se till att jobba på ett smartare sätt. Vi har inte tagit bort någonting på produktutveckling och sälj, utan där investerar vi fortsatt. Och det är att vi tror ju att den här marknaden kommer ju ganska snabbt tillbaka. Även om vi nu kanske är i den jobbigaste perioden, om vi ska säga nu då. Så att när inflationen
kommer ner och förhoppningsvis så kommer räntan att gå ner något också. Mm. Då kommer framtidstron tillbaka lite mer och då vågar man göra sin husaffär och transaktionerna kommer igång. Och det är ju ett stort underliggande behov, så vi är inte oroliga för att marknaden kommer tillbaka. Nej. Utan, och då ska vi vara väl rustade för att kunna vara väldigt starka där. Mm. Jag vill minnas att du har pratat om en siffra förut. Alltså andelen försäljning som går direkt till nybyggnation till exempel. Någonstans där, om vi tittar koncernmässigt, 15%, och kan vi säga, det är ju Svedbergsbenet och lite Upper Roads då, som vi har där. Så det är ju det som påverkar oss i den delen. Så att den är ju inte en så stor del för oss, men det är klart att det är ju totala transaktioner som sker. Men det är klart idag, någonstans byggdes det väl i Sverige 20 000 bostäder ungefär, och vi kanske behöver ha det tredubbla. Mm. Och det är likande i Holland som kanske är på hälften emot vad det borde vara. Mm. Så att jag är helt övertygad om att det kommer finnas stort behov av bra badrumsmöbler i framtiden. Och det är ju faktiskt så idag, de flesta väljer fel idag när de köper sina badrumsmöbler. Så att vi har ju det finns ju en marknad att ta av även om den inte är så stark just nu. Nej, det är klart. Kanske avslutningsvis då, finns det någonting du upplever att investerare ofta missar när de utvärderar Svedbergs eller träffar er? Eller finns det något missförstånd som är vanligt återkommande? Alltså det är nog den resan vi har gjort nu, där vi gått ifrån att vara ett, ska vi säga, typiskt svenskt bolag till att bli ett nordeuropeiskt bolag och se liksom att hur stor del som den svenska marknaden påverkar oss. Och det är som jag säger när vi, som brukar ta till styrelsen också emellanåt, när vi skulle vi bedöma potentialen som nu när vi tog Tebalux med enbart svenska glasögon. Mm. Det är klart, då skulle man ju bli kanske lite mer orolig, men sätter du i Holland och tittar på hur ser den geografin ut. Mm. Så det är väl det att man ser liksom utifrån hur ser den nordeuropeiska byggmaterialsidan ut med badrumsmöbler då. Mm. Det är väl den som man gärna liksom vill få med ut då. Mm. Och sen är det ju, nu har vi gjort mycket om man tittar på omsättningsmässigt, men det finns ju betydligt mer att göra kvar. Mm. Så att den, vi vill börja på någonting riktigt bra. I början på något riktigt bra. Det låter så bra avslutande ord tycker jag. Tack Branu för att tack du så mycket. Tog dig tid. Tack så mycket. Tack.